spider! God, God, thank you! Nej, han drar ner min lavan! Nej, charger på mig! Skit också! Ja, eller hur? Den smoken verkligen fuckade upp på ett början. Och Drunell så, det är bara en bild direkt bara I don't want to live anymore. Hoppade blint efter. Oh god. Det är på så, ja. What the hell is this? Jesus! Reloading! Jävlar skrikigt. Ja. Och jag har en tank. Slime där borta. Ah, oh, shit. Nej, vad betyder han mig? Reloading. Jag tror du hörde en tank. Ja, ah, tack. Exakt det jag behöver. Så vi våldtar om något, jag vet vad. Jävlar, det är en hord av döda saker som ligger där. Var det bara jag eller var det? Eller? Okej då, shit. Tank! Get back to- Fuck the safe house to death. Reloading! Go, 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 go! Ah! Oh god, don't look behind you! Get it! Get it! Get it. Dang it! Let's go. Hey to Bill. Jag känner dig. Get him! Shooting me! Ah! Light him up! Light him up! Light him up! I'm dead. Stop shooting. Aj! Det gick ju bra. Jävla jockeyjävel. Francis, use your first aid kit. Ah, du skämtar med oss. Pills! Jag fortsätter en bit framåt. Gillar, vi kom så 30 meter. Bara blir halva livet på alla direkt. Ja. Det var jag eller det är jävligt många. Reloading. Spotta. Så sköt inte ens, hur fan fick hon honom? Du vet! Oh, det var ett shiny svärd här. Ja. The author is not safe. Don't go there. Du menar det är Nether? Aj, för helvete. Okej, okay, jag har inget liv så. Hallå, motherfucker! That chicken is eating me! Yeah, get up and let's go! These shitheads ain't gonna kill themselves! Yo,
Åh, fy fan! Åh, fy fan! Det var dagens. Det var dagens. Ja. Ammo here. Shotgun. Är du beredd nu då, så att... Jag kan inte pressa ut något för det första. Alltså. Så. Jag kastar ut en sån boombile. Vad gör Bill i mitten? Reloading. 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 Let's move forward for adventure. Jag hör en jockey. Kaboomer. Ursäkta, jag kan inte öppna dörr, alltså. Nu ska vi ta det lugnt här. Vilket håll ska vi gå? Lite bröd och ben. Looks like people went this way. Shut up, Bill. Nej, någon snodde äpplet. Military sniper ligger här, så du går och tar det innan det försvinner. Thanks. Waterworks. That where you pick up your crying supplies, Bill? Tyvärr någon stal in military sniper. Ja. I think I hear a hunter. Grabbing a machine gun. Molotov här, så trevligt. Okej, ingen går ut utan alla stannar här i korridoren. Du har ett äpple på ryggen. Jag vet inte, titta på det. Men du får det inte. Det är mitt, bara mitt. Ser roligt ut. Sa du? Sa du någonting om mitt äpple? Ser roligt ut. Varför hustar de så? Smoker. Är de hustar så för någon? Ja, skit så. Hur många Witcher tanks ska vi möta? Jag har bara mött en tank. Det är två Witcher. Jag gick förbi henne. Oh, sorry. Reloading. Weapons here. Skjut inte boomen, skjut inte, okej, låt henne dö. Hey, Hunter's got Zoe! Zoe! Oh, shit. Was not
So I died, no! Reloading! Zoe. No. Zoe! Zoe! Hey man, that hurts! Dude, that hurts! Vad finns det här inne? Almost there! Åh, vad ett skit här inne. Jag såg massa bröd, jag tänkte åh, så Kevin för det blev bara Bill's here! Jag vet inte, safe house. Yeah! Everyone inside! Cover me, I'm healing. Watch my back! Lock the door. Don't stare at my ass. Ooh. Killing vampires looked easier in the brochure, didn't it? Killing vampires? They are vampires! Nej, jag tror inte. Eller hur? Vänta, jag ska komma tillbaka. Hey, I'm here. Let me patch you up. Vad gör du? Yeah. Let's do it. Så. Jag är tillbaka. Vad gjorde du? Fick en kofta. Okej. Oh, Bill's here! Nä? Du var helt... Reloading! Jag är tillbaka. Vad helt... Behind you! Charger. Som charger åt helt fel håll. Shooting me! Hallå? Hjälp? Jag var inte... Jag så... Våningen under er. Den norrliga enda. Så bara väller ut zombies. Så tänkte jag, fan nu kommer de ta mig. Så bara sprang de rätt vid dig. Ja. Det istället. Ja, vi var ju alla boom. Här stod jag och så bara välde de alla förbi. There's a pipe bomb over here. TNT. We got weapons over here. Through here. Alla dörrar öppnar och stängs på mig hela tiden. Är någon ninja kille och någon annan, jag vet inte vilka. Nej, Jocky på mig. Snälla dör mina drar mig in i lavan. Kommer. Kan inte se honom. Tackar. I'm reloading. Klättra upp på andra våningen.
trillade han nyss förbi. Ah, hoppa, han klättrar ner på stegen samtidigt som jag klättrar upp. Cover me. I'm healing. Reloading. Bill. Jävlar vad var det? Creeper. Incoming. Ja, han lever fortfarande. Reloading. I'm reloading. Jag har en tank. Han är jävligt nära. Ammo här uppe. Tank! Oh my god. Don't shoot me. I feel alive. Kom han ner? Jag kommer ner. Ut på öppna ytor, ut på öppna ytor. Han är efter mig! Cover me. Vi ska upp där tror jag. Så en sån portal där uppe. Här kommer vi inte upp i alla fall. Det här jag var. Jo, jag vet. Jo. Jo. Look for the eye of death. Ammo here. Men det är inte ner här, för det kommer inte upp igen. Så tror jag att det är längs de här gångerna då. Här ligger någon död. Oh my god, it's a blue master chief! No! Här var ingenting heller. Lite iron. Med iron, lite onödig cobblestone. Där kommer vi inte upp. Ingen väg ditåt. Ready guys? Nej, käften. Oh! Nej, det var mål ett tag. Fan, det var runt som ett öga, så trodde jag bara såhär, oh, I found it. Du bara döda, leta efter Endermans då ju. Eller hur? Får säkert chatten nu. Nej, man behöver tre andra supermed för att göra en sån Eye of Ender. Jeez. Ja, det hade väl varit typiskt. Jag är nu jävligt ensam här nere. Ammo here. Lava är gömt här, nej. Alla dörrar öppnar stängs. Jag får skjuta in alla dörrar. Man har bara dörrar öppna och stängs på mig hela tiden. Här ligger någon. Counter-Strike skulle jag gissa. Vi ser här. Guld! Sån Minecraft-snack. Vad är alla special effekter egentligen? Ah, det var en pistol. Ammo here. Shit, vad nära hit du är nu. Jag är precis under, ja. Ah, så vad sa du egentligen? Jag hörde inte. Du var nära rummet. Jag är fan inte tillbaka till början nu. Au. Jag föll så. Jag förlorade 3,5 hjärta.
Var ett tåg? Är det här inne då kanske? Pigman ligger där här. Nej, det är en kista. Kanske ligger här. Vad är det? Gordon Freeman är tvärdöd. Nej. No. He's dead. There is nothing we can do about it. Nej, tyvärr. Jag kan inte hitta den. Vi skiter i det och går vidare. Mm. Också sånt, någonting som står i chatten. Ja. Dude, it is second level in the beginning of the map! Nej, jag överlevt så här länge. Helt själv. Ja. Du vet, helt ensam. Shit, bryr mig inte. Vad springer runt så? We got weapons over here! Är det bara alla special infection har bara slutat spana? Mm, ja, jag vet inte. Jag har inte sett några infected alls på ett tag. Fan, är ni någonstans? Jag hoppar ner där nere. Ja, ah, ni fortsätter utan mig. Jag jävlar. Jag tror du ska få komma ikapp. Visst är här med. Oh, trillar jag ner här jag kör. Kommer jag aldrig upp igen. Du menar där i mitten? Mm. Det går inte att ramla ner. Jag höll på. There's a first aid kit here. Healing, cover me. Watch out. Och minst det här vattnet så puttar inte strömmen dig framåt. Nej, det är precis. Vad fan är detta? Ah, Herobrine! Va? Vänta, jag måste se. Nej, han försvann. Va? Vänta fan. Jag är på väg. Helt själv. Va? Jag är helt själv. Han insåg att jag är helt sin själv nu och kommer jaga mig istället. Va? Eller hur? Var det ett äpple eller var det en molotov? Dödskrik i ryssar inte. Vad fan är det? Mm, eller hur? Right. Mm, pills. Safe house. Oh, nästa nivå är nether. Oh my... Ja, det är mitt! Det är jag! Nu är det! No! Jag är död! Vad? Jag kommer. Jag är död! No! They killed me, the fucking bastards! Where? Ser den till höger? Ja. Det är det skinnet jag har fan. Men det ser ut som vanligt Steve. Det är Steve blandat med Enderman. Oh. Det är det Steve. Det är det jag har kört från början nästan med. Ja. They killed me, the bastards. Tortured me. Så Get inside. What? Va? You bastard. I will kill you for this. Alltså helt. Jag trodde inte jag skulle hitta mig själv här. Nej. Det är det jag känd alltså. Jag så känd att han tog och dödade mig. Jag är ett hot från allmänheten. Sure. Scar. Ska jag sånt snack nu? Welcome boys and girls back to another episode of Minecraft. Today we're going to do a computer in Minecraft. First you see here is a redstone torch couple. Det var jag som tyckte det var kul. Så inte kommer stå i chatten längre fram. Ja. Go to hell. You will never be good as Captain Sparkles. Jävlar vad jag fick. Fan. Nu då, jag dödade en av dem så alla kommer nu jaga mig. Ja. Alla bara går förbi alla. Oh, soul sand. Oh, you. Through here. Ah! Död Blaze här uppe.
reloading! Reloading! Jag skulle vilja säga att jag var ledsen, men det är jag inte. Nej, inte jag heller. Vi måste göra en lever. Take the items to the lava barrier. Barrier. Reloading. Reloading. Vad är det med alla special infected egentligen? Ja, men det finns ju special infected. Ja, men jag har inte stött på oss jätte... Okej, okay, jag tar tillbaka det. Precis när jag sa det så kom det som spitter. Va? Iron Fire. Ett mål för oss. Jag ser Herobrine igen, han tittar och tittar på mig. Stint. Jag ser en pinne. Oh my god, Louis is dead! No! Louis! Kan jag hoppa över och ta pinnen i luften? Nej. Fan, tar jag över dit? Groovy! Sniper rifle och... eller hunting rifle mer. Duncan är också död. Bara så. Duncan who? Vad var Louis? Jag tror jag är på väg till honom nu. Om jag förstår den här labyrinten rätt. Ja, här ligger han. Putta ner hans kropp i lavan. Gå till putta honom. Boo! Jag tror jag ska säga här. Oh master lava god, we give you this gift. Please take him. Killer shot. I know, right? TNT. Kan ligga där borta. Nej, den... boomer. Jag vet inte hur håll man ska gå för att komma dit. Oh man! Den gas! Reloading! What the hell is that? Ammo here! Jag har en... fiskespö. Ammo here. Weapons over here. Nej tack. Ha, vem är han? Ingen aning. Watch where you're shooting.
Jag kanske hittade vägen till cobblestonen. Jag är så nära. Ja, jag hittade vägen till den. Hjälp. Nej, jag tror inte. Jo, där är det. Tyvärr. Han är... alla är jokhattade nu död. Jag är hemskt ledsen, men dog alla. Ludde, jag kan inte komma och hjälpa dig, men... Det är lugnt. Jag är på väg att göra spak nu. Okej. Okay. Där har vi den. Reloading! Ready guys? Ja, hallå. Ja. Så, 17 har vi den här lavafontänen. Ingen, var ska vi gå någonstans? Den här är fel håll. Har du hittat vägen än? Jag försöker fundera ut. Jävlar, kommer hod och hälsa på mig här. Ja. Döda dem alla utan en skadad. Vägbeskrivning, hallå? Nej, det här var fel håll. Jag tror jag kanske hittat... Vänta. Tillbaka. Bara lämna min gubbe. Gå tillbaka. Ingenting har hänt. So badass. true statement. Where is number one? Oh, jag hittat det. Oh, crap. Åh, Louis. Jag överlevde, men... Ah, hallå. Hej. Varför är det en skeleton mitt i väggen? Jag vet inte, det är lite glitchigt där. Ser du det? Wow. Jag tar tillbaka det för han, den försvann så bara landade hos er där nere. Mm. Jävlar. Okej, nu står vi inte här för annars kommer vi bara dra oss igenom lavan. Hur hörde de det? Så, du går in i det här lilla rummet nu, Ludde. Och du ska alla zombies bara springa rätt in i lavan. Japp, epic barbecue för middag. Sweet. Nu är de pigmen så de borde inte lite... Oh! Oh. Jag såg inte att det var en charger. Francis, let me heal you up. Ah, thank you, Bill. What about me? Oh, yeah. Ah, thank you, Zoe. Stay safe.
Jag står faktiskt helt still. Sen kommer det här. Stay still. Okej, stå still. Hunter! Slå ihjäl honom. Vad ska man ha? Hell yeah! Hell yes! Vem är bäst på den vanliga zombies? Jag bara säger det. Så kaxig. Riktigt kaxig. Så kaxig. Bara säger det. Ja men... Nu är det alls snett, så jag sa käften. Ja. Så jag tar en scar nu. Öppna ytor. Jag har också det. Om jag minns rätt så ska du öppna ytor nu. Eller? Jag minns inte rätt. När det är hav då. Det var nice att komma ut. Jag tror vi är på väg där nu. Hey, we're almost out of this shithole. I told you I'd get you out of here. Zombie stod på mitt huvud och slog mig. Eller troligtvis med sparkade eftersom han stod på mitt huvud. Guess what I have? I don't know. And I like this new weapon. Cake! Jag går upp på andra våningen direkt. Vad är detta? Är det liv? Jag behöver ha liv och sånt här uppe. Ludde, vad håller du på med? Skjuta lite. Vad är det då? Ja, det här är då sista fighten. Jag vet. Ja, så man inte kan vara längst upp på lighthouse. Så här är det för dig med sniper rifle. Mm, ja, det hör. Laser sights over here. Det är laser sights här uppe. Kommer. Laser sights over here. Vad är detta för något? This fire ammo, eller så fire bullets. Incinerator ammunition. Lasers, laser sights and sniper rifle. Hur kom det upp? Jag bara gick upp för trappan. Yes, jag hittade ingen trappa. Det där. Follow me. Hjälp! Vad gör du där nere? Jag ramlade ner ett hål. What? Nu det kommer upp här. Okej, okay, vänta lite. Kan man skada man? Gå ut i havet. Vad ska ni? Tänkte när jag hörde en zombie så... Nej. Oh, vänta här. Hål är på fyrtornet här bakom. Ja, man kan gå upp. Det är hål där fram också. Kallas dörr. You say that, don't you? Ja. Men fan, vilka är dessa killar? Jag känner igen dem här. Härliga britter, dessa här. Vilka? De som låg, han som dog där inne. Och så valrosen i soffan. Jaha. Och sen här kommer du upp, Ludde. Ja, där. Jag såg inte. Börja. Ja, kan vi väl. Ja. Anyone with firepower. Tänk vad tar de vapen då. Synd. Då blir det inget.
De bara, fuck you. AK och spade här i. Jag har en light machine gun så. Ja, jag börjar med detta. Steve är död. Ja. Soffa, sa han. Mm. Han vill att vi ska tomma området så att vårt första möte inte blir vårt sista. Så den där light machine gun var som en normal vapen så man kunde ha så flera skott. Men det är lite tragiskt att man bara 150 skott som sen är slut. Så att säga. Sådana cool, sådana mushrooms. Ja. Var är han? Jag ser inte honom. Du ser någon skit där ute. Ja. Åh, shit! Jävlar, det var nära. Jag ser honom där ute nu, faktiskt. Ja, jag ser också honom. Dead. Reloading. Boom. Killed him. Sweet shot. Och det enda var så enkelt att döda creepers. Ja. Jag ser en smoke längst bort där borta. Jag träffar dem så han brinner fint långt där borta nu. Storming kill. Sorry. Jag ska förlåta dig för det. Wow, nu kommer horden. Jag ser på skott, cover me. Charger har mig. Tackar Ludde. Ja, det är lugnt. Jag står i fyra nu. Ass! Tank kommer. Lewis, you gotta heal up, man. Jag hämtar lite ammo. Ska göra det också, han är jävligt nära nu. Han är redan på första våningen. Åh, oh shit, jag har hunter, eller slime här nere också. Han är död. Tanken, vad är det då? Ja, det är på första våningen med mig! Jag lockar ut honom.
Jag kan inte se honom. Han är på första våningen. Han är efter mig. Au. Yeah! Get to the boat! Epic. Oh, shit. Kom dom ifrån! Get on the boat! Yeah! Vem är det som stod bakom dig? Vad fan var det? Vadå? Det var någon som... Vänta. Stod, en kille som creeper upp bakom dig och sa, tjena! Så PDB-varning. Ja, verkligen. Så, tjena! Du är precis bakom dig. Ah, fy fan, det var en episk kampanj. Det gick ändå bra ju. En timme och 10 minuter. Jag undrar hur många gig du blev. Det är så bra. Hur många procent av min dator finns fortfarande kvar nu? 2%. Det är typ så. Kommer rendera som för att radera originalfilen. En Molotov. Det var den som gjorde Pipebomb. 5 baljor, jävla. Ja, vi använde inte mycket specialgrejer faktiskt. Elektriskt, yeah. Ja. Yeah, 888! Åh, räknar du dem eller? Det står ju där uppe med en siffra. Jag vet, man räknar för att få det. Nej, men jag var såhär, okej, jag måste dö fler än botsarna gör. Det är jobbigt annars. 1, 2, 3. Riktigt jobbigt det. 2300 samtidigt dödes. Fan, vi skulle stanna kvar och döda exakt 9 till. Så det var så, ja, nu kan vi gå. Ja, eller hur? Ja. Det var nice genomspel. Dags att pausa